Chapter 6. All in the family. Tjenare och välkomna tillbaka till Legos Dino Cover. Och senast jagade vi en ninja som egentligen var en härliga. Jag skulle inte titta på Chans skivor. Och ringa han mig. Det här ska jag få ut. Okej, jag tycker på det. Ja. What did you find in my office, driver? Oh, nothing. Jo. I think an animal got in and set the alarm off. Some sort of stubborn mule. Människa. Not again. This is why I told you not to store carrots in there, idiot! So don't worry. No one knows you're working for Vinnie Pappalardo. Excellent. What? You looked at my records! Sorry, I couldn't help it. Visste inte var de var. But wow, Vinnie Pappalardo is one heck of a criminal. Maybe so, but unlike me, Vinnie Pappalardo has quite a temper. What? I am very mild-mannered! You're fired! Nej. Also, he doesn't trust anyone. Not since his right-hand man got arrested. Vinnie would probably be really grateful to anyone who could help with that. Vinnie? Oh, yes. You could just steal a prison truck and then pick him up outside the courthouse where he's being sentenced today. Yeah, you're sentenced today! You're not thinking about joining his crew, are you? You're my driver! Yeah, you're sentenced. Not for much longer. If I can get Mo out of jail, that could be my way into Vinnie's gang and get me one step closer to Rex. Hey, Chase, what you need? What can you tell me about Vinnie Pappalardo's right-hand man? Mo DeLuca? Mo? He's not actually a criminal. He's just Vinnie's cousin. Oh. So why is he being sentenced? Let me check. Wow. 412 unpaid parking violations. Parking tickets? So, I suppose it won't really matter if he doesn't go to jail. What are you up to, Chase? Chan is working for Vinnie. And I'm pretty sure Vinny is working for Rex. But to get in with Vinny, I'll need him to trust me. By busting out Mo DeLuca? That doesn't sound very by the book. It's the only lead I've got. Does the department have a prison transport truck I can borrow? Maybe. Try Chuck. He's outside the back of the station. I'll tell him you're coming. Chuck! Vem är det? Men, vi ska inte dit nu. Först ska vi in på polisstationen. Ta ett kaffe då. Det finns ju väl där uppe på Red Café. Röda caféet menar jag. Kan du sluta låta hela tiden? Det är avstörande. You can purchase unlocked vehicles at Chuck's vehicle request desk. Chuck, när ska du ut? Tap a vehicle icon in the grid and press A to purchase the vehicle. If you have enough studs! Oh, I have enough studs. A trooper. Pumpkin. Pumpkin kallade jag den tidigare.
Men alltså, när jag var 7 år kallade jag till de här, med de här för annorlunda saker än vad jag kallar dem nu. Varför kollar du ändå? Du har ju ingen dator kvar. Inga två skärmar kvar. Är det här ett kreditkort egentligen? Jag vill gärna se det där monstret. Men jag tror inte det bor ett monster där uppe tyvärr. You can purchase an optics guys at Alex Requisition's desk. Tap a character icon and agree and press A to purchase Miko. If you have enough stars! Karate guy. Oj, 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 oj! Kolla på detta! Trycker man på honom så skrattar han? Men hur skrattar han? Chase. Så. Haha! Det är så Chase hade kallat skratta. Miners. What? Disguise booth unlocked. All right. Now you've got a disguise. Why not try it on? We had disguise booths delivered all over the city this morning. Although the delivery guys forgot to set them up for us. Yes, sir. Okej, okay, jag byter tillbaka. Jag vill inte vara undercover. Disguise booths allow you to add purchase disguise to your character wheel. En annan sak som jag är när jag gick i nollan så tänkte jag på olika tröjor som jag kunde använda för civil och för andra civil. Så med en telefon. Det är säkert. Oh yeah. Men en sak. Den här. Jag har en biljakt när från 6 år sedan. Och en gång tog jag med båda skurken och Chase McCain till skolan för några år med sen. Men jag tappade bort dem. För 6 år sedan, på skolgården. Och jag kan aldrig längre hitta dem, tror jag. För att man utomhus för 6 år sedan är jättesvårt. Tänk om de blir nedgrävda. You can purchase unlocked red brick extras here. Varför så inte? If you have enough studs. Rington Honk. Vad är det? Rington Donkey. Rington Belch. Deras kan upgrade city challenges. Det är en free run symbol. Step 62. Oh yeah. Kan inte gå där ens. Nu går vi ut. Bra.
till mig på en musikvideo. Man kunde lägga in en musik på något konstigt program. Jag kommer ihåg. I better head around the back of the station and see Chuck about that prison transport truck. Du, that's Ari! Alltså... Jag glömde vad jag skulle säga. Eller jo, just det. Det var att min... När jag filmade The Earth Everything 3 så var det någon som kommenterade att man kunde lägga in låtarna på ett konstprogram. Jag kommer inte ihåg vad det hette nu igen, men får inte lägga in några låtar på ett program utan att fråga. Och det kanske inte kommer svar på flera gånger. Det är därför jag gör så som jag gör nu istället. Jag vill att alla ska vara med i samma. Hej Chuck! Hey there, Officer McCain. I've been expecting you. Great. So do you have a prison transport I can use? I sure do, but I could get into a lot of trouble for lending it out. Then maybe there's something I could... Perfect. You read my mind. Grab that box and follow me. Uh-huh, nu ska man under that. Dump the box down over here. It's a bike I mail ordered. Okay. Yeah, you. Oh, man, they didn't include the wheel. It sucked. Think you can find some spares? Inte där i alla fall. Såna där djur passar inte in till en sån här motorcykel. Det där tillhör en bil. Är det här bra? God, jag blir rik! Om jag har ställt sig så. Gött. Chuck's bike wheel service. Find those two and he will help you. Polisbil! Alltså det är en luftfläktsvärmare. Så det är den vi ska med. Det ser ut som ett däck, eller hjul. Ingen där uppe. That's one. Find another. It ain't a unicycle. Nej, du förstår. Enhjulingar kan inte se ut sådär. Crooks har tagit de här. Upp hit. Skulle jag kunna ta. Polisskylten. Nej. Inga wheels. Jag föll helt enkelt av där. Där kan det inte vara, men jag vill inte ta den där ifall den skulle vara där. Så var jag tvungen att ta den. Jag behöver inte ta den.
Ska vi fiska upp ett djur? Jag vill inte bort till fingret så. Ska stjäla en prison transport truck. Kom igen. Jag har inte ätit mat på jättelänge. Där är det. Har en fisk blivit förvandlad till ett djur? Alltså, använda kofoten på sin rygg, helt stilla, funkar inte i verkligheten. Den ramlar ju helt enkelt av. Och så kanske man skulle skada hälen i så fall. Man har någon konstig, osynlig grej som jag... gör så den kan hänga där. Garage 2. Yay! That's two. Find another. Nej. Oh, wait, I'm thinking of tricycles. Well, it looks real nice. I wonder if it's safe to ride. I guess there's only one way I'm gonna find out. You should take it out for a spin. Just once round Cherry Tree Hills and Auburn Docks should do. Oh, vilken mäktig bil.